Här är första delen av reningsprocessen, katalysatorn. Och det är den grå byggnaden högst upp. I katalysatorn renar vi rökgasen från kväveoxider. Inne i den här anläggningen finns 7200 sådana här element. Här blandas rökgasen med ammoniak och det sker en reaktion. Restprodukterna ut från processen, det blir vattenånga och kvävgas. Alltså vanliga ämnen som finns runt omkring oss i luften. I byggnaden här bakom mig har vi det andra steget i rökgasreningsprocessen, elfiltret. Där renar vi rökgasen från partiklar med hjälp av statisk elektricitet. Partiklarna de fångas upp i de här fickorna och skickas sedan för efterbehandling där man tar tillvara på de värdefulla metallerna vanadin och nickel. I det tredje och sista steget renar vi rökgaserna från svaveldioxider. Detta är den mest avancerade delen av rökgasreningsanläggningen. Först kyler vi rökgaserna, tar bort restpartiklar och tungmetaller. I det här steget tillsätter vi kalk till processen. Kalken tillsätts i den här stora absorben för att fånga in och binda över 98% av svaveldioxiderna i rökgasen. Restprodukten, den har vi här. Helt vanligt gips. Som man kan använda till att bygga hus, skolor, ja till och med sjukhus. Det blir med andra ord effektiv rening och samhällsnytta på en och samma gång.